Jag minns i föräldrahemmet, jag var inte gift då, att som en vaknade måndag morgon så fick en springa till slasken och kräks. Så spänning var det. Detta är fakta. Och det var inte färdigt med det, utan när en gick ut trädgården så gick något där också. 92 stycken fiskare som inte kom hem livande. I mitten av 1930-talet seglade ett tiotal Donsöskutor tillsammans med många fartyg från övriga skutsamhällen runt Sveriges kuster. Hamnarna i Kiel, Lübeck, Hamburg, Vismar och Rostock besöktes ofta. Trävaror från Sverige och Finland och kol tillbaka hem igen. Fordon och arméer sågs röra sig mot Polen utan att någon anade den skulle snart bli varse om kriget. I december 1939 blev Donia det första fartyg som drabbades när det prejades och blev intaget till Svinemünde av tyska flottan. Det släpptes efter 18 dagar i en uppgörelse mellan tyska och svenska regeringar. Sverige mobiliserade och hamnarna bemannades av soldater som nattetid spärrade av inloppen. Vi gick hemifrån på morgonen. Och så gick vi in till Helsingborg den tiden. För när det blev mörkt så sätter de en väjer över hamn. Sträckte upp en väjer nere i Helsingborg. Det fick inga båda komma in där. Efter mörkret. De gjorde ju så i Simris hamn. Där drog de för en stor lastbåt som de bara skulle... Ifrån land skulle man kunna spränga hans sandsäck om det hände något. Det var så i hamnen där då. Den tiden. Våren 1940 invaderas Norge och Danmark av Tyskland. Minor läggs ut i Kattegat och Skagerrak. Rädslan bland besättningarna är stor, men de ger sig ut. Då alternativet är svält för familjerna. GG 413 Gunnhild låg i södra Kattegat när tyskarna var på väg norrut. Det var 1940 och vi hade sett ut och fiska i, som vi sa, nedgrundsränna. Men så skulle vi försöka komma i land på kvällen. För vi såg ju hur båda första tyska pansarbåda på väg till Norge. Vi skulle ju ta Norge då också. Och som vi hade rundat pyn så hörde vi någon man som ropade till oss. Vad är för båda som kommer? Och det var en svensk soldat som ropade. Så sa vi som det var. Vi är bara svenska fiskare som ska gå i land i Falkenberg för natten. Det är allvar vi säger. Ja, då kan det passera sånt. Så vi fortsätter med små fartar. Men vi har inte kört med några minuter till. Så började det in och skjuta med kulspruta på oss. Och det var inte så illa. Så Fabio Johan som stod i hytten, han blev träffad av en kula rätt i låter. Och båden låg i still och så vi stoppade. Så jag ropade Fabio Johan, pojkar jag får nog komma hit för jag har viss skydd. Och Lasse sprang in i hytten då och tog honom båden och körde in till kaja i Falkenberg längre in. Det var till sjukhus med han och han linkade resten av livet lite grann. Det gjorde han. Han var inte bra igen, det gjorde han, men han haltade lite grann för det skottet skulle jag. De skickade hem hans sönderskjutna kläder precis som det var. Med blod och hör i kläderna, i buxterna och allesammans. Till
familjen på Donsö. Det fick de se bevis på vad som hade hänt. Ja. Vintrarna var stränga under kriget. Isarna la sig över hela Kattegat, vilket gjorde att båtarna låg stilla och isfisket tog vid. Inte heller det riskfritt. Isen ligger över hela Kattegat. Trafiken till och från Göteborg går nord om Vinga med hjälp av Ymer, Göta Lejon och isbrytaren 2. Vi såg den svarta röken när vi står söder om Vinga och Pyrkar. När de kämpade med båtarna som skulle in och ut till Göteborg. Vi gick och med sparkstöt tog vi oss till Klövesjär. Någon hög militär fick panik när han fick rapport om att en massa folk befann sig söder om Vinga och skickade ut ett flygplan som från hög höjd började skjuta flera salver mot oss. Det var tur att han inte beordrade Galte eller Pottan att skjuta. De trodde väl att det var tyskarna som kom över isen. Fridolf och Josef Jakobsson stod cirka 50 meter från mig då Josef sa: "Jag har blivit träffad av ett skott." Vi tittade undrande på honom. På hans stövel hade kulan gått in på ovansidan, gjort hål i strumpan och ut genom sulan. Foten var oskad. Han tog av sig stövel och strumpa och visade upp en vit, ren fot. Helt förundrade tittade vi på foten när vi gick därifrån. Sa en man till sin kompis: "Såg du vilka rena fötter han hade?" Måndagen den 6 maj gick besättningarna ut i ett försök att försörja sig och sina familjer. Vad de inte visste var att engelsmännen lagt ut ett minbälte ut efter den svenska territorialgränsen och många av trålarna fastnade i minorna. Vajrarna till trålarna höggs av på samtliga båtar, men Vrångebåten GG 256 Almy drev rätt över den mina som fastnat i trålen. Almy förliste med man och allt. Kamraterna som låg några hundratalet meter från dem kunde konstatera att bara flisor återstod. Den 23 oktober samma år är olyckan framme igen. GG 448 SC fiskar i norra Kattegat och har varit inne i Skagen för nattvila och ger sig ut för en dags fiske innan de ska ta sig till fiskehamnen i Göteborg för att sälja sin last. Olle Lorentzon har varit inkallad till svenska flottan. Hans far Julius Julle Lorentzon lyckas få frisedel för sin son så att han nästkommande måndag kunde börja fiska igen och fylla den vakanta platsen på SC. Jag minns där vi låg på Sera, jag och Gunnar Lund, vi låg på Sera på SC. Och Julle kom ner med mussa till Olle i Hanna. Olle hade gått till kummen för att utan mussa. Folk har här länge mussar på den tiden. Och Julle fick han se mussar jag hängde på skogkrogen. Innan han hade släppt i kaj så var han att ge Olle mussar. Ja. Han kom aldrig upp med. Hemma på ön var oron stor. Svante Nilsson, son och broder till besättningen, gick och väntade på att Essie skulle komma hem. Jag hade sparat pengar, skulle få köpa en cykel. Och det kom till så att jag skulle komma till fiskhamnen när de kom dit. Och jag var ute på torsdag kväll och mötte Carl Gustav Larsén och frågade honom om du vet var Essie är någonstans. Och då ställde han sig bara och tittade rätt upp i luften en lång stund. Jag tyckte, vad länge han står innan han svarade mig. Så ruskade på huvudet, nej, sa han, jag vet ingenting, sa han, och så gick han.
på morgonen vaknade jag klockan 5:30. Jag skulle gå med en oljebåt och om du fick reda på att den var i stan. Så jag gick till fönstret och tittade om det var ljus. Nej, det var rätt så mörkt. Och då låg mamma i rummet bredvid så hon ropade på mig. Och då berättade hon vad som hade skett. Jag gick tillbaka till sängen och låg mig. Och det kändes som jag hoppade sig helt högt när jag låg i sängen. Det tog tag i mig ordentligt, kan jag säga, för jag hade varit med dem så mycket. Alla fritiddagar eller loven och så, och jag var alltid med dem. Så det var, ja, det var de äldste bröderna då, Nils och Gunnar, som tog med mig mest, kan man säga. Bengt var ju inte så mycket äldre än mig, och Simon och pappa var lite försiktigare när jag skulle vara med bara. Men det tog 10 år, ja, mer än 10 år, som jag alls skulle tala om det. Det gick inte, för det, då bara började jag gråta. Inte för jag träffade Nils på Volma, som var med dem och fiskade, som var på samma fiskeplats som dem. Men de gick ju ifrån fiskeplatsen en timme tidigare än det hände med sig. Och då berättade han vad de gjort kvällen före, hur de planerat fisket och värdera riskerna med minsprängning och så, som kunde ske. Och då när jag fick med den information och så där, då var det mycket, mycket lättare sen, kan jag säga, att hantera det. Men det var ju så overkligt, tyckte jag. Det hade ju inte hänt så mycket före, sen var jag inte så insatt. Jag var ju 12 år och kriget hade inte tagit till sig så mycket som jag gjorde senare. Trots att Kattegat har tagit många av deras kamrater fortsätter fisket. Minbälten fylls på i hela Kattegat. Vi hade varit fiskat vanligt, så vi har ju också det med djuret. Och så kom det till fiskarna. Vi skulle fiska en dag till. Mm. Och vi så hade fått några fiskar och vi sa att vi går på fredag kväll, så kör vi hem. Mm. Så kan vi sälja på lördag. Och det gjorde vi. Mm. Och när vi kom till fiskhamnen så kom Karl på Vrångö, Gabekarl som vi sa. Så kom in och han och frågade hur har det kommit tiden natt? För igår när det var dagen så såg vi flera miner, drivminer, sör om tislat han. Så vi gick den vanliga vägen. Och det var ju bortrorna att vi såg ut den här minerna eller någonting. Men det kom ju lyckligt över till stan. Så han sa inget mer, han bara sa Gud är dåras beskyddare, sa han. Det var allra så. Ja. Så sa han då det andra tiden att när vi körde den igår mens det var ljus så såg vi flera drivminer som låg uppe av alltså. Så jag menar, det var under som skedde, eller för dåliga, kan man säga. På Donsö påminns det hemmavarande om kriget när ett flygplan störtar rätt i berget ovanför hamnen. Mirakulöst nog omkommer ingen ur befolkningen. En av de två piloterna avlider, den andra hoppar i fallskärm och överlever. 1 oktober 1944 sker nästa olycka när GG-274 Nordstjärnan går på en svensk mina vid Nidingen. 5 Donsöbor får sätta livet till. Ja, jag hade en kamrat som hette Orvar Olofsson och han var med i en båt som hette Nordstjärnan. Han gick på i mina vid Nidingen och han med man och allt försvann den gången. Och jag tänkte ofta på han att så fort kan det gå. Så gick vi ut här och vi tyckte det var farligt. Jag minns en gång när vi hade sett trålen vid Arnold. Så där stod vi och rensade fisken på bredgången. Vi sätter upp ett allt det så och rensade.
Och så fick vi se en kaskad bakom oss. Och då var det en mina som hade fångat i lämmen och den exploderade. Och då på den tiden så var det glaskulor på trålarna, så vi hade att göra. Det var bara att hålla öppen och det var inget egentligen sönder mer än glaskulor. Det hade ju gått allihopa. Men det liksom, vill jag tala om, att det var farligt. Östersjön får bli platsen där donsöfiskarna söker sin födkrok. Utöver minfaran har de stridande parterna England, Tyskland och Ryssland sitt flyg över fiskeplatserna och skjuter på allt och alla. GG 111 Judith har lämnat Simrishamn för att ta sig mot Kristiansö. Det var så att det var ett stort fiske där i Simrishamn den tiden. Det var omkring år 1944 eller om det var 45. Jag är inte säker på det riktigt. Det var ju precis när kriget skulle ta slut. Och vi hade gått till Simrishamn om morgonen tidigt för att ta fiska torsk vid Kristiansö. Det som fiskeplatsen var då. Och Johan, en gammal man som var med oss och fiska, stod i hytten och jag gick ner och koka kaffe för vi skulle byta vakt, var meningen. Och vi skulle ändra på och väcka upp ett par andra. Men när jag hade kommit ner och sett på spritköket där så sakade Johan regulatorn. Och det brukar han aldrig göra någon gång. Han rör aldrig maskin på något vis. Men den gången sakade han. Så jag sprang ihop med detsamma och undrade var var han, varför han sakade. Jag tyckte jag såg ett ljus här på sidan, sa han. Och det var dimmigt och riktigt nästan tjocka kan jag säga. Men vi stoppade och la båden still. Och rätt för det var så kom det ega roande emot oss. Och när det kom till Sia på våran båd så var det fyra man som satt i den båden. Och då bara sa de att det var tur att vi träffade ishaken så vi kan få klara livhaken. För det var en, vi tror det var en engelsk flygare men vi vet ju inte säkert. Som släppte en bomb efter området. Men båden blev inte skadad och värderat nämnvärt. Men så kom han tillbaka igen och släppte en bomb till. Och då blev båden så skadad att vi förstod att nu säker han snart. För han bytte nästan smudder i hela låringen. Men skippan på båden, han hette Kjellberg. Och han tänkte att jag får försöka ha bärgaren då. Så han sprang ner i skansen och fick ett tag i sitt tina som han hade målen i. Och det var inte som ut kanske i tina på den tiden heller. Men det var hört ett par gånger bröden vid Oster och det var. Men det första han ville be om när han kom till Sia. Så sa han, ta denna första. Så luttade han upp tina. Så vi, innan dessa kom på däcket, dessa fyra männen. Så var Tina först, det första som kom på däcket, ja. Och så fick vi dem ombord. Och när vi hade kört en liten stund tillbaka till Simrishamn då. Men vi fick ju vänna och gå och lämna det här folket. Båden han fick vi aldrig se. Utan han säkert rätt så snart. Men när vi hade kört en liten stund så fick vi höra ljudet åt andra flygplan. Och då minns jag att det var en man från Torkå som var med att fiska. Då ropade han hårt. Han var rätt så hur röstande jag vill. Nu kommer de igen, sa han, och så luttade han hända i luften. Men som tur var så försvann det flygplansljudet. Så det tog en annan kos, ja. Så vi kom lyckligt därifrån och kom en land till Simrishamn och lämnade folket. Sen fick vi resa hem, ja. Och vi gick ut och fiskade igen. Vi var ju tacksamma att vi hade kunnat bärga att det folket och de var tacksamma för att de kollade livhanken. Ja. Så var det på den tiden. Det var ju krig och det var ju många mycket oroligt på havet. Den åkern vi skulle plöja, den var ju miner och det var flygplan och det var något av vart. Så det var inga lätta tider, det var det inte. Kriget börjar nå vägs ände, men flyktingströmmarna har bara börjat. Över Östersjön kommer både stora och små båtar lastade med flyktingar.
För då bar det iväg till Östersjön och fiska, det fiska torsk där nere. Och det var ju då, det var ju krigsslutet, så vi, ryssarna kom ju med sina trupper norrifrån. Det allierade folket kom ju västerifrån. Och de möttes ju här i Polen och runt om där. Och flyktingströmmarna gick ju i jämn ström, precis som de gör i Medelhavet nu. Så gick de över Östersjön. Och vi låg där och fiskade och trålade här i en fin vårdag. Det var riktigt grant väder. Och vi såg de här flyktingströmmarna komma. Så rätt som vi ligger här så fick vi se flygplan, ryska flygplan. Och det var inga bombplan, utan det var jaktplan. Och det var den här sorten, och vi som har läst Biglesböcker, vi pojkar på den tiden. De hade en huv bara över sig själva, och sen hade de en kulspruta. Och det är kanske därför jag tänker just på detta. Så kommer de flygande till dessa planer, och det sa sen att det var ryska plan. Vi hade, att de gick först på alla de här flyktingbådarna som kom, och det såg vi hur de sköt och hur de bombade, hur de hade sig. Sen hade vi ju sett, vi hade flaggor på styrytten och på båten över våra svenska flaggor, så vi tänkte vi klarar nog detta. Men rätt vad det var så kom de rätt på oss. Och jag vet, jag menar, jag var inte gammal, och jag tänkte, jag stod vid kappen, vi var fem man på båden, och jag stod vid kappen vid skansen. Och jag tittade upp på flygplan, och jag kunde se, jag såg skytten, eller föraren och skytten, hur han pipprade. Han hade kursbrudar, jag såg in i mynningen, jag kunde till och med så han dök över båden. Och jag såg till och med in i ansiktet på den som sköt. Och det är faktiskt någonting som jag aldrig glömmer, för jag känner den skräcken ännu, va. Jag sprang ner i skansen, och de andra, mina farbror var med, och så en annan besättning, men vi var fem man, som sprang maskinrummet. Så kommer det skott som går rätt igenom bordläggningen på båden. Så jag hade över huvudet i kajkanten. Jag låg på bänken. Och då var det ett kula som vi fick plocka loss in. Så det var allvar, alltså. Och jag kan säga, det var inte möt med mig. Jag var rädd, alltså. Helt enkelt. Jag tänkte, ska jag få sluta mina dagar precis som Orvar här? Ska det vara slutet? Och när jag ligger här så bad jag till Gud i himlen att han får hjälpa mig. Och det är, kan jag säga inom parentes, det är många som har frågat mig ibland varför vi har som ett gudfruktigt folk på öarna. Och jag tror att havet och näring till havet, allt en upplever på havet, det gör att en känner att en klarar inte denna seglassen själv, utan en får ha något som är över mig. Och då är det far i himlen som en får gå till. Och jag låg här och bad och sa till Gud, du får hjälpa oss. Så vet du, det är törst. Och så gick jag upp. Och så tänkte jag, nu det är över. Då fick jag se min farbror, han heter John. Han stod med yxa, för vi hade traurude. Och när vi, så hållde han på, traurarna var ude, och vajrarna spända. Han hållde på med lilla yxa. I yxan var inga stora yxa heller. Han försökte hugga vajern så vi skulle kunna bli befriade från tråden, så vi kunde börja köra. Så han stod där och huggde. Och när vi då, men sen huggde här, så kommer de med en omgång till med dessa flygplanen. Och då tänkte en att nu är det slut. Och då kände vi att det skakade i båden också. Så de hade någon sorts bomber också att släppa på oss, va. Och vi såg sin, när vi kom hem och kom på land, så såg vi att flänsarna i däck hade ju ryggat upp skruvarna på allihop. Så det är klart, det var lite som i vibrationer, för det bytte inte att ta kulor, va. Men hur det var, så fick han befriat båden ifrån trålarna, va. Och då detta, hur han fick gjort detta, det begriper jag inte. Och jag glömmer aldrig hur spökligt det var, för den stora armadan och flyktingbådarna som var på väg till Sverige, de hade ju inga lanterner eller någonting, så det var riktigt spökligt att se alla detta. Det var inga ljus någonstans, alltså. Men så körde vi då emot Simrishamn, och så kommer vi land på kvällen. Och det var en underbar känsla liksom att nå land. Så detta är lite grann vad
var liksom en kände, men det var inte tillräckligt för att jag skulle liksom sluta med fisket, utan jag tyckte det var ligga intressant, att ligga härligt, att ligga roligt. Jag tycker fortfarande. Trots att Sverige inte deltar i kriget berör det alla. Grannöarna Läsö och Anholt, som fiskarna använt som natthamn under många år, belägras av tyska soldater. Och invånarna söker tröst och hjälp av sina vänner ut efter den svenska kusten. Då får jag börja med det att vi höll till det med natten och gick in till Anholt. Och det var en tullare som hette Hansson, han var från Esbjerg. Och varje kväll så skulle vi gå på, ville du se på passet och visa det. En väldigt trevlig man, verkligen dansk. Och jag har mycket kärlek till danskarna, för jag har fått mycket kärlek och gett också, hoppas jag. Och han säger då att vi ska vi komma överens om att om det är någon som kommer hit som ska till Sverige, är du villig till att ställa upp? Är ni villiga att ställa upp då till att ta dem med sig då? Ja. Hur pass långt tänkte den? Vad det skulle innebära? Ja, så resonerade vi så med. Och som alltid fiskade under kriget, de ställde upp. Och de var efterfrågat och uppskattat, och på det vi så drev, var det någon så småråt som drev oss. Det gick timma för timma, dag för dag och vecka för vecka. Men när vi pratade så säger han att la han upp plan då hur vi skulle göra då. Han säger att när det kommer någon nu ner hit så till Arnold så som ska till Sverige, vill du ta ombord dem då? Så, ja, för ja, hur är de ombord? Ja, det finns en plats efter de maskinrummet där som vi kan stappa in dem då. Ja, då kom det ändå, ja, så var saken klar. Så enkelt var det, men en tänker i backspegeln så, oj, vad var det vi sysslade med? Jag säger om igen, det var inte bara jag själv som, det var ju sex man som skulle vara med om detta. Men uppe i detta hangar så var det en som hette Greisman som var hamnkapten. Han var tyskvänlig. Och det förbättrade ju inte saken. Jag minns så väl, han hade såna stövlar som officerare hade i Tyskland. Vi hade vingar då, den fiskebåten. Och jo, så säger han när jag rymlar passet att vi har en dam som bara som vill med till Sverige. Kan jag gå ner med den då? Det var ju vid två tider på natten när han gick ombord i båten då när vi låg där framme, men den hörde ju när han trampade på däck och allting som rörde sig var ju spänd hela tiden, så det var ju inte något, såg ju inte. Så det var så vissa att det var en judinna och hennes man var bankman, han var i Stockholm och skulle dit. På kretsel som vi såg så var det en väldig, ja, lite klass på det hela socialt. Och det kostade dem inget, utan vi gjorde detta fritt till Falkenberg. Men så på, när vi närmskade då, vad tycker du om denna resa då, för jag vet inte, då gjorde den ingen större affär ovet, men toaletten var ju inte så lyckat. Kriget tar slut och de tyska och polska krigshärjade hamnarna öppnas. Skutbesättningarna får se förödelsen och känna likstanken som sitter kvar många år efter krigsslutet. För de som mist i sina tar sorgen aldrig slut. Sverige deltog inte i kriget, men Donsö betalade ett högt pris för de fasor som kom i dess kölvatten.